Dagens ämne är power density. Det finns inget så det kanske helt konkret eller direkt översättning, men vi kan säga kraft density. Det är ju så här att vi ska ju ha ett samhälle som är bra för våra nästa generationer. Det här betyder ju egentligen att vi måste sluta med många av de här smutsiga energikällorna som kol och kärnkraft och sånt här. Och vi ska byta ut dem mot sol och vind. Och det här är ju helt bra. Men frågan är våra drömmar realistiska? Tidigare har det varit mycket fokus på teknologi, på kostnad och på miljö. Det är ju förstås viktiga saker. Och det här är ju någonting som vi ska fortsätta med. Men det finns en till viktig sak som inte fått så där jättemycket i fokus ännu. Så hur mycket markyta måste vi reservera för våra olika energikällor? Det viktigaste ni ska komma ihåg här nu då, idag, det är enheten. Alltså, watt per kvadratmeter. Effekten per landyta. Frågan är att hur mycket mer landyta kommer det att krävas att gå över från fossila till förnyelsebara energikällor. Som ni ser här, power density för Finland av de här vanliga energikällorna. Nästa grej för att få det här till en helhet, ett system, det är att titta på konsumtionen. Vad använder vi då egentligen? Här har vi då exempel på tre stycken scenarion. Längst ner i tabellen har ni då en sån här megastad. Tänk New York, Los Angeles, Hong Kong. De här bor så tight, så här på höjden. Och det finns så mycket som sker om hög konsumtion med industri och allt möjligt här. Sen vill jag lägga in ett exempel från vårt eget land, Helsingfors kommun. Alltså det här är ju då staden med sin höga täta förbrukning plus då landsbygden runt omkring då som har en betydligt lägre. Vi har nu sett då produktionen, hur mycket ger de olika teknikerna. Vi har jämfört Helsingfors med typiska siffror för konsumtion. Och den tredje delen här nu, att vi ska sy ihop de här två, produktion, konsumtion för Helsingfors och titta på vad betyder det för de olika energikällorna. Andra kolumnen är här då hur många kvadratkilometer yta som behövs för att pumpa in elektricitet åt alla helsingforsare. Lite skillnad på de här fyra. Då har vi exemplet med sol och vind. Och som ni ser, om vi ska förse Helsingfors med elektricitet från enbart sol eller vind så ska vi fylla hela den här kvadraten med kraftverk. Nu kan det nästan låta som att de förnyelsebara är dåliga. De kräver ju så fruktansvärt mycket mer yta. Så är det så då att kol och kärnkraft är bra? Nja, inte riktigt. För det första, den här siffran på 4000 för kol, den gäller ju för oss här i Finland då vi importerar allting. Om vi tar hela systemet i beaktande och tänker på vad som krävs för att bryta alkohol så kommer man ner från 4000 kanske till 1000. Vad jag tänker mig är bara att då vi går in och börjar diskutera olika sätt att producera vår elektricitet och värme så måste vi ta en titt på potentialerna och räkna fram vad betyder det då i praktiken så att vi får en realitet på våra planer. Och det här är ju någonting som ni alla själv kan göra i era egna skolor. Och sen då ni ritar ut den här kvadraten på kartan så att ni ser då hur mycket behövs det för sol, hur mycket behövs det för kol och hur mycket behövs det för biomassa till exempel. Så ett tips är att ni bara använder Google Maps. Så med allt det här som jag har berättat så vet jag att ni väldigt enkelt på en timme kan göra i princip samma som jag har gjort. Då ni sen ska prata för sol, för vind, för biomassa eller för kol eller vad ni nu än pratar för. Så ni ska inte bara sitta där och tycka utan gå ut och jobba och ta fram er egen data och sen bara att så här blir det. Sen måste man då istället gå in mer på antagandena. Att vad är det egentligen som, om man inte håller med, vilken del av beräkningen är det som är fel? Då får man tillsammans då ta det här framåt. Men att bara sitta liksom och tycka någonting utan att ha data på det här, det leder ingenstans. Så ut och jobba.